Idag är det dags att öppna lucka nummer 6 och den är här nere i Marianne Designs julkalender. Så jag tänker att vi kör bara igång. Lucka nummer 6 ska vi se. Här verkar det vara en stämpel. Oj, vilken fin. Här har vi en söt liten gran. Den var supergullig. Mot tro om den går ihop med lucka nummer... Nej, den var väldigt liten. Jag tänkte om det var dig som skulle kunna tillhöra. Men den var ju liten, så det gick ju inte. Tänkte mig inte för det riktigt. Men supergullig lucka, verkligen. Med en liten söt gran med snö på. Och det var dagens lucka. Hoppas att du kikar in imorgon, så öppnar vi lucka nummer 7. Ha det bra, hej då!